Vänta, ska du se när han liksom ska böja fram? Det ser så roligt ut. Var är den? Var är den? Var är den? Och håll huvudet där nu så kan du se när han ska stoppa ner det igen. Ja, ja. Var är den? Flera gånger har jag Var är den? Se, han ska stoppa ner henne. Var är den? Var är den? Kika lite. Nu kan vi nog lugna oss lite. Han blir för trött. Han blir för trött. Titta, han klappade. Abba! Var är den? Var är den? Stoppa ner henne. Var är den? Stoppa ner henne. Var är den?